Mina damer och herrar, varmt välkomna till detta pass som har rubriken Lagen om offentlig upphandling. Vad gäller egentligen när lagen prövats och bör den skrivas om? Där har vi en utmaning, den här tiden som nu återstår i vårt tält i offentliga affärer. Och då har vi ingen mindre på scenen just nu än Helena Rosén Andersson. Högsta förvaltningsdomstolen. Det känns lite högtidligt att du är här. Och upplägget här blir då att Helena kommer att föredra ett antal rättsfall som är relevanta, som finns på det här området, som vi kan förhålla oss till. Och sen har vi en panel som kommer upp efter ungefär 45 minuter, laddade med invändningar, frågor, frågeställningar, reflektioner. Så att jag tänkte att mitt jobb, det skulle bli minimalt det här passet. Men jag kommer nog också ha en del frågor och se till att vi håller tiden och kanske att publiken får yttra sig. Helena har sagt till mig att publiken, ni får ställa frågor även under hennes inledande föredrag om det är någonting som är oklart eller som ni vill ha ett förtydligande på. Men jag tycker vi presenterar panelen nu. Ni får inte komma upp på scen riktigt än, men ni kan väl resa er när jag läser upp era namn. Då har vi först Karin Pedu, upphandlingsexpert på Sveriges kommuner och landsting, SKL. Välkommen! En applåd. Så har vi Anders Asplund, chefsjurist, Upphandlingsmyndigheten. Välkommen. Och så har vi Magnus Johansson, expert på offentlig upphandling och konkurrens, Företagarna. Och stackars Helena, du fick ju ingen applåd. Välkommen. Varsågod. Tack. Nu känns det bra. Och det börjar ju också klarna upp här, så vi får hoppas att det blir en bra eftermiddag. Tack så mycket för att jag har fått komma hit och att jag ska få berätta om ett antal rättsfall vi har. Och bara först för att svara på den här inledande frågan. Lagen, behöver den skrivas om? Ja, det var vi väl ense här, jag och panelen, att det är väl inget självändamål att skriva om lagen. Det viktiga är att få en praxis som utbildar sig efter lagen så att det blir en förutsebar rättstillämpning för upphandlande myndigheter, enheter och leverantörer och tillsynsmyndigheter också. Men ibland behöver väl lagen skrivas om av olika skäl, inte minst för att det är en EU-reglerad lagstiftning. Men sen också påpeka, Bosse, där att det är ju inte lagen som sådan allmänt som prövas i Högsta förvaltningsdomstolen, och det vet ju alla. Det är ju enskilda mål, men där kan det bli vissa generella principiella uttalanden förstås. Och jag tänkte jag ska göra så här. Ni ser min agenda här. Delar upp mitt lilla inledande anförande i en inledning. Drar kort de tre nu meddelade prövningstillstånden på upphandlingsområdet och sen ett antal mål. Och det sträcker sig från 2019 bak till 2016 beroende på vad vi hinner med och vad ni är intresserade av. Vi har ju inte så många mål i domstolen, sen när man talar om de senaste rättsfallen så blir det lätt väldigt många år som det sträcker sig över. Men jag har valt de som jag tycker är mest intressanta att ta upp i det här sammanhanget. Bara inledningen, för det är mycket som jag inte visste och som jag tror att det är många, även om man känner till domstolen som sådan, så kanske man inte känner till allting hur den är organiserad. Och det kan vara bra att veta om man någon gång ska vända sig till domstolen och försöka få tillstånd, ett prövningstillstånd. Vi är organiserade i 16 justitieråd och vi har en administration och justitiesekreterare också. Cirka 80 personer är anställda i domstolen. Ligger ute på Riddarholmen i Stockholm. Fantastisk utsikt. Vi har två avdelningar och tre beredningsenheter. Och avdelningarna, det är där målen dras. Och justitieråden är indelade i två skilda avdelningar. Och jag ska visa en liten skiss över detta.
Och för att veta vår verksamhet då, då vet ni att vår domstol är högsta instans för allmänna förvaltningsdomstolar. Vi meddelar prejudikat. Det är huvuduppgiften. Men vi har även ett antal andra mål som kommer upp. Vi prövar ansökningar som har kommit in till skatterättsnämnden och som överklagas direkt till högsta förvaltningsdomstolen utan ett krav på prövningstillstånd. Så det är relativt många ärenden. Vi prövar också ansökningar om rättsprövningar över regeringens beslut och ansökningar om resning och återställande av försutten tid. Upphandlingsmålen är cirka 4-5% av det totala antalet mål som domstolen handlägger. Och under ett år så kommer det in cirka 7-8 000 mål totalt. Och cirka 2% av målen får prövningstillstånd i de som det ska meddelas prövningstillstånd för att vi ska pröva. Intressant att veta då om hur vi indelade. Då ser ni här att vi indelade i två avdelningar. Och vi leds ju av en ordförande. Och sen har vi en avdelningsordförande också. Så ordföranden för domstolen är ordförande för avdelning 1. Ordförande för avdelning 2 är då avdelningsordföranden. Och sen har vi en kanslichef. Justitieråden då, när vi dömer i målen, då dömer vi i den avdelning som vi är indelade i. Och de avdelningarna cirkulerar årsvis, så byter man om vilka justitieråd som sitter i respektive avdelning. Så det är inte så att man sitter på en viss avdelning hela sin tid i domstolen. Och sen är det ju vissa som är utlånade till lagrådet också. Då blir det en viss cirkulation även av det skälet i de olika avdelningarna. Så ett mål föredras av en justitiesekreterare på torsdagar normalt. Och då är det antingen föredragning för prövningstillstånd. Då är det 3 justitieråd med normalt. Eller så är det en prövning i sak. Då är det normalt 5 justitieråd med. Och det avgörs på varje avdelning för sig då. Så det är inte så att vi sitter alla råden tillsammans. Utom när vi avgör ett mål i plenum förstås. Vilket inte är så vanligt. Och målen föredras på torsdagarna. Det är vi mål som ska avgöras i sak med 5 justitieråd. Då är det 1 justitieråd som är referent för målet. Och målen ska sedan återställas inom en kort tid, cirka 3 veckor därefter, och det är på tisdagar. Och är du då referent för målet så ska du innan denna tisdagen, på onsdagen dessförinnan, ha levererat ditt utkast till dom, en A-version av domen. Sen kan det komma B- och C-versioner från kollegorna, och så vid återställningen går man igenom domsförslaget. Så kan det bli flera återställningar också om det är ett omfattande mål eller finns en omfattande diskussion i målen. Och så småningom så levereras det ut en dom då. Det är inte så vanligt med skiljaktiga meningar, men det förekommer här och var. Eller att man vill skriva ett särskilt yttrande också. Och de här beredningsenheterna, det är någonting som fungerar där vid sidan om justitieråden, och det är där målen kommer upp. För väldigt många mål kommer ju också upp till varje justitieråd som ensamrättsdomare. Vi har ju själva rätt att meddela beslut om ej prövningstillstånd till exempel. Och det är en väldigt stor del av målen som hanteras på ensamdomare då. Och är man tveksam som ensamdomare om det ska vara prövningstillstånd eller inte, då kan man själv föreslå att det ska föredras för 3. Och så kommer det upp där. Väldigt viktigt när man ska gå till vår domstol är att veta då när det gäller prövningstillstånd att man måste anföra prejudikatskäl. Det är ju det huvudsakliga för att få upp ett prövningstillstånd i domstolen. Och det är ju när det råder oklarhet om hur en fråga i målet ska tolkas. Och det är väldigt viktigt att man då fokuserar på detta. Och att målet är renodlat för att öka möjligheterna för att få prövningstillstånd. Man kan också få prövningstillstånd förstås om det finns synnerliga skäl. Om det finns något resningsgrundande skäl. Eller om det är några formella brister som i allmän domstol benämns domvilla. Då kan det också bli prövningstillstånd. Men fokus är att det ska vara vägledande för rättstillämpningen, prejudikatskälen. Och då ska man beakta, som jag har skrivit här nederst, det är inte avgörande att det kanske man kan ha en annan uppfattning
i en annan instans än vad man har haft i den lägre instansen om vad den är den riktiga utgången. Så det är inte riktigheten av domen som ska prövas när det är prövningstillstånd, utan det är frågan om man kan producera fram ett vägledande avgörande. Och som part då, om man klagar, måste man bära detta med sig när man då ska klaga till domstolen. Att man inte bara riktar in sig på varför kammarrättens dom var felaktig enligt ens egen uppfattning, utan också varför ska Högsta förvaltningsdomstolen meddela prövningstillstånd för att vi ska få fram ett vägledande avgörande. Det kan inte nog betonas. Man ska skriva där. Nu ska jag gå in på upphandlingsmålen då. Då finns det 3 stycken nu meddelade prövningstillstånd, och så ser det ut på vår hemsida att när målet sen är avgjort i sak, då faller då faller målet bort från meddelade prövningstillstånd, så det ligger ju bara kvar där tills det är avgjort i sak. Och det här är då de mål, 3 mål som finns där nu, där domstolen har meddelat prövningstillstånd, och det betyder ju att de kommer avgöras senare då i en 5-sits. Och ett mål som avgjordes den 7 mars, det är ett slags kinderägg fyllt med frågor som ni ser. Det är 3 olika delar som det rymmer med diverse olika frågor. Och den första frågan är om en upphandlande myndighet har rätt att överklaga en dom som innebär att ett avtal har fått bestå på grund av tvingande hänsyn till ett allmänintresse av den anledningen att i domslutet har angetts att förutsättningarna för ogiltighet är uppfyllda. Och så finns det en hänvisning där till 2017 års fall. För 2017 års fall, det rörde ju frågan om en upphandlande myndighet fick överklaga när det var skrivet endast i domskälen. Och då avgjordes målet av HFD, och där kunde upphandlande myndigheten inte överklaga domen, även om det kunde då få betydelse i en senare upphandlingsskadeavgiftstvist. Här är det frågan om då, om det är skrivet en viss skrivning i domslutet, har då den upphandlande myndigheten i den situationen en möjlighet att överklaga domen. Det är en fråga. Den andra frågan är när det gäller en direktupphandling, som det här var frågan om då, under tröskelvärdena, om den är tillåten, hur ska man beräkna värdet? Här var det fråga om ett flertal upphandlande myndigheter, jag tror det var 72 stycken, eller om det är ytterligare några från start, som har gjort en upphandling med stöd av en annan upphandlande myndighet. Det är samordnat, men varje upphandlande myndighet har ingått sitt separata avtal. Vid en sådan samordnad upphandling, hur ska då direktupphandlingsvärdet beräknas? Är det för varje avtal eller ska man slå samman alla avtalen? Det är en fråga i målet. För då argumenterar parterna så att är det varje avtal för sig, så skulle det kunna ligga under direktupphandlingsgränsen och avtalen då vara möjliga att direktupphandla. Ska de slås ihop så slår du över gränsen. Och nästa fråga är också då här om du kan direkt upphandla på grund av att anskaffningen var absolut nödvändig. Det var telekomtjänster här. Och historien var den att det var en tidigare upphandling, och den här upphandling som hade genomförts av upphandlande myndighet som ett ramavtal, men den hade blivit överprövad och skulle göras om. Under tiden här behövde då de här upphandlande myndigheterna, han såg sig behöva göra en direktupphandling. Och det är där den här direktupphandlingsfrågan som ligger hos oss. Så antingen där värdet, och är det inte värdet, är det ändå möjligt att direktupphandla på grund av att det finns synnerliga skäl och det var absolut nödvändigt att anskaffa de här telekomtjänsterna. Sen är en tredje fråga också. Vilken hänsyn ska man ta till förekomsten av alternativa lösningar vid prövningen av om ett avtal ska få bestå på grund av tvingande hänsyn till ett allmänintresse? Ja, det gäller vissa av målen. Där är det så att upphandlande myndigheterna har tecknat 2 direktupphandlade avtal. 1 med befintlig leverantör som ska gälla under en kortare tid för att portera över till en annan leverantör som har ett längre direktupphandlat avtal. Och då är frågan, ska det räcka med bara det porteringsavtalet, eller
ska man kunna teckna ett avtal även med en ny leverantör där. För där har underrätterna då gjort olika. Man har ansett att för de upphandlande myndigheter som inte tecknade ett porteringsavtal utan bara ett avtal med ny leverantör, där har avtalen kunnat bestå. Men om du hade tecknat både ett porteringsavtal med befintlig leverantör och ett nytt avtal med en ny leverantör, då har det nya avtalet inte fått bestå. På grund av att man har tecknat ett porteringsavtal redan med befintlig leverantör. Så det är de frågorna som ryms där, och det kommer ju att avgöras inom några månader. Så finns ett till mål som är meddelat prövningstillstånd i samma dag. Och där är frågan om bestämmelsen om onormalt lågt pris då. Är den tillämplig på prisuppgifter som i och för sig ingår i utvärderingen av ett anbud men som inte ska utgöra kontraktsvillkor? Då var det så att upphandlande myndighet, inköpscentral, har då utvärderat anbud. Dels finns det ett ordinärt sortiment som utgör cirka då 80% av hela anskaffningen, och sen övrigt sortiment som kan komma i fråga utgör cirka 20% av hela kontraktsvärdet. Men på det här övriga sortimentet så har man utvärderat inte bara det anskaffningspriset som man vill ha under avtalet, men även en rabattsats och ett så kallat bruttopris. Och då är frågan om det här bruttopriset som man inte ska tillämpa när man köper, kan man ändå använda det bruttopriset i utvärderingen? Och om någon anger för lågt bruttopris, kan du då förkasta det anbudet? Och då är frågan för domstolen om det finns ett pris i en anbudsutvärdering som bruttopriset som ska styra då utvärderingen, men det bruttopriset ska inte finnas i det senare kontraktet, det ska inte tillämpas. Kan du ändå förkasta ett anbud på grund av att det var lågt bruttopris och så att det påverkar anbudsutvärderingen, men det har ingen betydelse då för kontraktet? Och sen i februari var det också prövningstillstånd i frågan då om en upphandlande myndighet kan förlänga en avtalsspärr efter det att en underrättelse enligt 12.12 LOU har skickats ut. Och här var det frågan om en upphandlande myndighet som skickar ut en underrättelse om tilldelningsbeslut men sedan under själva avtalsspärren förlänger avtalsspärren genom endast ett e-postmeddelande. Kan du göra det? Och här är situationen den också att det är förlängt bara till genom ett e-postmeddelande till en leverantör, inte till alla leverantörer. Och det ska jag väl säga också, även om jag kommenterar inte specifikt vilken lag eller paragraf det rör, eller om det gamla eller nya lagen, om jag inte särskilt kommer ihåg att nämna det. Men normalt sett så är det ju väldigt lika reglering både före och efter nya lagens inträde. Och många regler är också likadana i LUF och LOU. Så domarna kan ju få betydelse för ett större område än just det aktuella fallet. Om det är gammal lagstiftning så kan det vara en liknande bestämmelse i den nya lagstiftningen, och det ser likadant i LOU, ut i LOU och LUF normalt sett. Men jag börjar gå igenom några mål, och jag tror att några är mer intressanta för panelen att kommentera. Vi har pratat om det och jag vet lite grann vad ni vill kommentera, och andra kanske inte är lika intressanta utan har varit mer i enskilda fall. Och det första målet, eller det senaste målet vi har avgjort, det är ju att SJ då har ansetts bedriva verksamhet som består i drift av nät för transporter med järnväg som omfattas av upphandlingslagstiftningen LUF, och SJ ska då upphandla enligt LUF. Det följer ju av en EU-domstolsdom som kom 28 februari i år, och så har domstolen skrivit utifrån detta och tillämpat utifrån domens svar från EU-domstolen har man tillämpat detta på befintlig lagstiftning.
Så domen följer ju EU-domstolens uttalande över direktiven tillämpade på svensk LUF. Och det var gamla LUF där, men det finns ju liknande skrivningar nu. Det var också efter domen ostridigt mellan parterna att då ska SJ tillämpa LUF. Däremot var det fortfarande oklart vad upphandlingsskadeavgiften ska uppgå till, så målet är återförvisat till förvaltningsrätt för att pröva upphandlingsskadeavgiften. Och det är två avtal, tjänsteavtal, som det är frågan om. Och sen är det ett annat mål då, där det är fråga om det är motiverat av tvingande hänsyn till ett allmänintresse att ett avtal ska få bestå trots att förutsättningarna för att förklara avtalet ogiltigt är uppfyllda. Och det är ju någonting som inte har kommit upp tidigare. I det här fallet så var det inte frågan om ogiltig förklaring i sig som var uppe. Det som var överklagat var bara frågan, ska avtalet få bestå? Det var den enda frågan som är uppe, och det var ramen för processen i Högsta förvaltningsdomstolen. Och i kammarrätten har då, det var dels ett grundläggande avtal som direkt upphandlades, och samma dag som det grundläggande avtalet direkt upphandlades så ingick parterna, upphandlande myndighet och leverantör, ett tilläggsavtal som innebar att man tog bort vissa transporter från det direkt upphandlade avtalet. Och då var frågan, så i kammarrätten var ju frågan om vad är ett avtal? Är det det ursprungliga avtalet och tilläggsavtalet? Kammarrätten ansåg att både ursprungliga avtalet med alla transporter och tillägget att ta bort vissa transporter var ett enda avtal. Och det är ramen för Högsta förvaltningsdomstolens process också, för vi hade inte frågan om ogiltig förklaring på vårt bord. Utan vi hade bara frågan om finns det förutsättningar att låta ett avtal bestå som är ogiltigt förklarat. Och då är det ursprungliga avtalet med alla transporterna och avtalet om att ta bort ett antal transporter. Skulle det få bestå eller inte? Där var det Örebro läns landsting som har genomfört upphandlingen, och det var en upphandling av sjuktransporter, färdtjänst och skolskjuts. Det är frågor som jag i alla fall uppfattar att många har ställt sig frågan. Är det sådana tjänster av ett allmän intresse som i och för sig kan innebära då att ett avtal ska bestå även om det finns skäl att ogiltigt förklara det? Se. Och det här direktupphandlade avtalet då, tillsammans, direktupphandlade avtalet totalt sett, det utgjorde i detta fallet 14% av Örebro läns landstings totala fordonskapacitet. Det fanns andra avtal också. Så det här var inte frågan om att det var ogiltig förklaring och avtalet ska bestå beträffande alla transporter i landstinget vad gäller färdtjänst, sjuktransporter och skolskjuts. Utan det här avtalet, grundavtalet med sitt tilläggsavtal, men totalt då, de fordonen var bara 14% av landstingets totala fordonskapacitet. Det ska man också beakta. För det blir ju avgörande i målet också, i det här fallet. Och när ni läser domen så ser ni att Högsta förvaltningsdomstolen konstaterar då att det i upphandlingsdirektiven finns, där konstateras att man under exceptionella omständigheter så kan ett avtal få bestå även om det skulle egentligen ogiltigt förklaras. Och Högsta förvaltningsdomstolen uttalar sig också om att det här är en liknande grundläggande princip på andra områden generellt i fördraget. Det följer av artikel 36 i EU-fördraget att man kan göra undantag i vissa situationer från rätten till fri rörlighet av varor och tjänster. Och Högsta förvaltningsdomstolen konstaterar att
det kan vara ett allmän intresse i och för sig, men för att få göra undantag från upphandlingsreglerna så måste det också vara proportionellt i det enskilda fallet att göra ett undantag. Det räcker alltså inte att konstatera att den här typen av tjänst är en skolskjutstjänst eller en sjuktransporttjänst, då är det allmännyttigt syfte och då får du alltid direkt upphandla. Nej, domstolen konstaterar måste också vara proportionellt och exceptionellt angeläget i det enskilda fallet utifrån en redovisning av EU-domstolspraxis allmänt enligt artikel 36 i EU-fördraget. Högsta förvaltningsdomstolen konstaterar också att man måste också i detta, om det är proportionellt, beakta om det skulle innebära, om man inte fick tillgång till transporterna, skulle det innebära en oacceptabel kvalitetsförsämring. Inte bara transporterna som sådana, men skulle det innebära en kvalitetsförsämring som är oacceptabel, så skulle det kunna vara proportionellt och därmed då skulle avtalet kunna förbestå. Och i det enskilda fallet konstaterar domstolen att det inte är visat från landstingets sida att det här 14% av den totala fordonskapaciteten, det är inte så väsentligt, det är inte oväsentligt, men det är inte så avgörande så att det är exceptionellt och man måste så att säga låta avtalet bestå, utan man kan hantera sina transporter med befintlig fordonsflotta. Så blev det i det enskilda fallet. Men det finns ett antal generella uttalanden där som är intressanta att titta på. Och domstolen uttalar sig också inte generellt över alla typer av tjänster och vad som är tjänster av allmännyttigt intresse, utan beträffande just de här tre specifika tjänsterna också då. Sen har vi ett mål då som, nu går vi till 2018, för vi har inte avgjort mer mål under 2019, utan nu är det 2018. De flesta har ju blivit refererade också. Det här 1894 för 17, det var ju ett beslut av Konkurrensverket som i dess egenskap av tillsynsmyndighet då. Där var frågan, har det varit överklagbart eller inte? Och har verket agerat utanför sin kompetens? Där var jag själv ombud fram tills efter kammarrättens dom och valde sedan att avträda där. Jag var ju på väg in som justitieråd och jag har ju inte dömt i målet förstås eftersom jag är jävig. Men jag vet ju vad jag hade för åsikt tidigare. Men det här var ju, och det, jag tror att det kommer att kommenteras något senare eftersom det har hänt lite, fått ett efterspel också. Men där var frågan om bara kort ett beslut från Konkurrensverket, där Konkurrensverket uttrycker sig på ett visst sätt om att förbjuda då ett antal upphandlande myndigheter, Sysav, ägarna till Sysav, att upphandla avfallstjänster från Sysav. Och dels konstaterar Högsta förvaltningsdomstolen att ett sådant beslut är i och för sig överklagbart, för det var ju en fråga i målet. Och det andra avgjordes 3-2 i sitsen, att Konkurrensverket hade agerat utanför sin behörighet. Konkurrensverket kunde inte meddela den typen av förbudsbeslut. Så då undanröjdes Konkurrensverkets beslut. Och därmed blev då inte sakfrågan prövad om man kunde så att säga anskaffa via det inhouse-undantaget. Den blev inte prövad, för det var ju ett slags Sysav 2 som kom upp där. Och sen är det ett till mål som är intressant, 122 för 18. Där var det frågan om upphandlingsskadeavgift. Och vid bedömande av den, och det var en viss nämnd, fastighetsnämnden, som hade gjort en otillåten direktupphandling. Och då var frågan, skulle man vid beaktande av värdet på upphandlingsskadeavgiften som en försvårande omständighet beakta att idrottsnämnden i samma kommun hade också gjort en otillåten direktupphandling tidigare?
Och då var frågan, skulle man anse den upphandlande myndigheten i detta fallet, var det kommunen eller var det nämnden som var upphandlande myndighet? Och det blev avgörande för, skulle kunna bli avgörande för upphandlingsskadeavgiftens storlek. Och då konstaterar Högsta förvaltningsdomstolen, det finns ju ingen särskild reglering om detta, men man konstaterar att i och för sig så kan kommunala nämnder i Sverige vara förvaltningsmyndigheter. Och man konstaterar också att det finns ett utrymme inom upphandlingslagstiftningen, inte minst när man beräknar tröskelvärdena, att titta på en enskild nämnd, ett enskilt organ inom en juridisk person kan i sig utgöra en upphandlande myndighet när du tittar på tröskelvärdesberäkningen. Och så konstaterar Högsta förvaltningsdomstolen att om ett enskilt organ inom en juridisk person eller inom en upphandlande myndighet i sig är så självständig i sitt genomförande av sina upphandlingar så att de kan anses vara en upphandlande myndighet, ja då kan de vara det trots att de ingår i en större juridisk person. Och slutsatsen blir då att den här enskilda nämnden var i sig en upphandlande myndighet, för man hade en möjlighet att själv göra sina upphandlingar och man hade ett eget budgetansvar. Så den enskilda nämnden var en egen upphandlande myndighet och då blev det inte en försvårande omständighet att idrottsnämnden tidigare hade gjort en otillåten direktupphandling. Och sen kommer ett mål som också är intressant och kommer att kommenteras här av panelen. Det är 38-30/17. Det är frågan om vilka regler som är tillämpliga vid överprövning av en direktupphandling och om innebörden av de allmänna principerna vid överprövning av en sådan upphandling. Och då, detta rör LUF, men det är ju i och för sig samma reglering i LOU. Och där var det frågan om en upphandlande enhet som hade annonserat i en direktupphandling, gått ut och annonserat och fått in anbud. Och sen blev det överprövning från en leverantörssida som ansåg efter tilldelningsbeslut att anbudsutvärderingsmodellen var för otydlig i kriterierna. Anbudsutvärderingsmodellen innehöll kriterier som att man vägde pris mot ekonomiskt mest fördelaktiga anbud. Det var inte särskilt mycket angivet den här kvaliteten, hur den skulle utvärderas. Och där konstaterar då Högsta förvaltningsdomstolen något som i och för sig är ganska självklart, kan man tycka nu i efterhand, men kanske inte var så självklart innan för marknaden. Att det framgår ju av inledande bestämmelser i dåvarande 15 kapitlet, nu i 19 kapitlet, att man har en hänvisning till bestämmelsen om grundläggande principer lite tidigare bak i lagstiftningen, då första kapitlet 24 paragraf i LOU. Så de grundläggande principerna, det följer av lagen att de gäller vid upphandlingar under tröskelvärdena. Och direktupphandlingar är ju i sig ett upphandlingsförfarande under tröskelvärdena. Så då gäller alltså de allmänna principerna vid direktupphandlingar. Och sen var det frågan i det här fallet, hur ska man tillämpa då de grundläggande principerna på en sån upphandling? Ja, då konstaterar Högsta förvaltningsdomstolen att det förhållandet att du går ut och annonserar och försöker skaffa mer anbud, även om det är en direktupphandling, gör inte att det triggar de andra mer svårare regleringen med förenklat förfarande eller liknande. Utan det är bara de allmänna principerna som gäller vid en direktupphandling, även om du skulle göra en annonsering på ett lite lättare sätt som ett förenklat förfarande, men inte riktigt som ett förenklat förfarande. Och Högsta förvaltningsdomstolen konstaterar också i det här fallet att det var inte ett så otydligt förfrågningsunderlag att det skulle strida mot de grundläggande principerna. Så att där godkände man det. Men domstolen säger också att man får se i det enskilda fallet beroende på vad det rör för värde
och intresse i övrigt och hur man går tillväga. Om man bara kontaktar en leverantör, ja, då får ju principerna en viss betydelse med ett lägre värde, eller om du kanske går ut på marknaden och gör en mer avancerad upphandling kan de här principerna få en annan betydelse. Och i det här enskilda fallet ansåg man att förfrågningsunderlaget var tillräckligt tydligt, så att man ansåg inte att direktupphandlingen stred mot lagstiftningen. Men det finns ju säkert mycket att säga om den domen, tänker jag där också. Sen finns det ett särskilt yttrande från ett justitieråd, men jag tänkte jag utvecklar inte jag särskilt där. Och jag var inte med i den domen heller. Och sen var det 59-24/17. Där är en dom där Högsta förvaltningsdomstolen konstaterar att det inte är förenligt med upphandlingslagstiftningen att använda sig av golvpriser och förkasta ett anbud automatiskt på grund av att ett anbud understiger det här golvpriset. Det kanske också är något som ni kommer att kommentera senare, tror jag. Och domstolen säger att det strider dels mot likabehandlingsprincipen som sådan, grundläggande principerna, och mot 12.3 i LOU, som innebär att du kan inte bara förkasta ett anbud utan det kan ha en sån betydelse priset för utvärderingen. Och i det här fallet så utvärderade man ju också priset, att leverantören måste få en tillfälle att förklara sig. Så man får inte automatiskt förkasta anbud på grund av att de understiger ett fastställt golvpris, utan man måste först kontakta leverantören så den får förklara sig. Det följer av den domen. Jag ska säga också att i domen står det en viss skrivning. I den här upphandlingen så var det en upphandling över tröskelvärdena. Det finns en skrivning där också om att det finns ett EU-domstolsfall där man har skrivit på ett visst sätt i EU-domstolen att man skulle kunna göra undantag från den här principen när det gäller undertröskelvärdena då. Men det var det inte frågan om i det här fallet. På grund av att det skulle bli så oerhört omständigt, något sånt här skriver EU-domstolen, med hänsyn till mängden anbud, att man skulle behöva kontrollera alla. Det finns en sån skrivning i vår dom. Men i det här fallet var det ju över tröskelvärdena, så det var ju inte relevant, den EU-domen, i det fallet. Och sen finns det en dom då från 40-92/17, och där konstaterar Högsta förvaltningsdomstolen att det förhållandet att en upphandlande myndighet själv har inhämtat registeruppgifter från vissa leverantörer, svenska leverantörer, men för utländska leverantörer har begärt att man ska inhämta uppgifter från utländsk myndighet var ingen olik behandling. Här var det frågan om att inhämta intyg för en utländsk underleverantör till en svensk leverantör. Det var ingen olik behandling, för det var inte olika typ av uppgifter som man tog in genom bevisningen. Det var bara sättet att inhämta bevisningen om de aktuella uppgifterna. Oj, nej. Nu föll det bort här. Och då rycker Hexanova in. Om de finns på plats. Och tills dess, ja, är det mörkt. Det var den där. Nej, det är här som det. Nej, det var själva visningen av bilden. Ja, jag kom åt någon knapp. Det är hur bilden kommer upp här. Vad bra. Toppen. Då ser ni
att nu gick vi så långt tillbaka som 2017 och 2016 och jag ska avrunda med några mål bara lite kort för att de är ju liksom inte direkt nya. Men det finns ju lite spännande mål där också. Ett är ju då från 2017 det här 1878 för 16 med fler. Och då var det fråga om flera avtal som har direkt upphandlats som de ska anses vara av samma slag och värden av dem därför ska räknas samman vid bedömningen av om man har överskridit värdet för när en direktupphandling är tillåten. För det var ju fråga om ogiltig förklaring av avtalen. Och i det här fallet var det frågan om 4 olika avtal och 2 av avtalen ingicks med jurister och 1 avtal ingicks med en arkitekt och 1 ingicks med en annan konsult. Och det har ju funnits en diskussion på upphandlingsmarknaden om att man tittar på vad är det för typ av leverantör. Kan de jämföras med varandra? Om det inte är typ samma marknad som leverantörerna är på så är det inte tjänster av samma slag. Men här konstaterar domstolen att man måste titta på tjänstens karaktär, inte bara på vem som kan leverera det och var den aktören är på för marknad. Och i det här fallet var det frågan om ett avtal som ingicks med 4 olika leverantörer där alla i och för sig inte har samma profession. Men avtalet gick ut på att de här skulle samarbeta, göra en analys, svara på ett antal fastställda frågor. Och det var samma frågor som alla konsulterna skulle svara på och lämna i en gemensam rapport till upphandlande myndigheten. Och då konstaterar domstolen att med hänsyn till tjänsternas karaktär här så var det i det här fallet fråga om tjänster av samma slag. Och därför skulle man slå samman värdet av de här tjänsterna och då överskreds direktupphandlingsgränsen. Men det var ju också i det fallet där det är olika aktörer som ska lämna en gemensam rapport. De ska svara på samma frågor alldeles oavsett om man har olika yrkesinriktning. Ja. Och sen finns det ett mål 4876 för 16. Det är intressant också att en leverantör har rätt att få begära överprövning av en upphandling bara om man har ett befogat intresse att delta i upphandlingen. Vi vet ju att man måste ju inte ha lämnat anbud för att få överpröva en upphandling. Det räcker att du är leverantör på en marknad. Men här konstaterar domstolen också att du kan inte bara vara leverantör på marknaden för att begära överprövning. Du måste också ha ett befogat intresse av att få överprövat upphandlingen. För att om du inte har det befogade intresset så ska du alltså inte ha rätt att överpröva. För här var en leverantör som konstaterade att leverantören ville inte lämna anbud i den här upphandlingen men ville få överprövat upphandlingen för att få bort det här 7-åriga villkoret på ett ramavtal för att kunna lämna anbud lite tidigare än 7 år framåt i nästa upphandling. Och där säger domstolen nej, i det läget har du inte rätt att begära överprövning. Du ska ha haft ett befogat intresse att delta i den här upphandlingen, inte framöver. Och sen mål som jag tycker är viktigt att nämna, det är 3874 för 15, att lika behandlingsprincipen då var avgörande för om man kunde göra väsentliga eller ändringar under avtalstiden. Nu har vi ju en lagstiftning om väsentliga ändringar som bygger på ungefär samma principer. Och sen de här målen 555 för 15 och 2691 för 15. Där domstolen konstaterar att om en upphandlande myndighet har valt att ta fram obligatoriska krav, då ska de följas. Man kan inte ta bort de kraven senare för man anser att de kanske inte är rimliga. Du kan få rätta eller komplettera ett anbud, men du kan inte göra någonting åt kraven i övrigt och kan så att säga inte underlåta och tillämpa kraven mot vissa leverantörer för att du ser senare att du tycker att de kanske inte var så rimliga att ställa, utan har du ställt kraven, då ska du fullfölja dem fullt ut. Om någon inte uppfyller dem finns det risk för att de ska förkastas. Mm. Det var ganska exakt 45 minuter. Och det är domarna och de prövningstillstånd som jag ville gå igenom. Så tänker jag att då kan det kanske bli några kommentarer här. Tack så mycket. Får jag lite ljud?
Tack så mycket, justitierådet Helena Rosén. Och tycker det låter spännande nu när man får dem föredragna och lite förklarade, så får man ju en insikt om att det är en komplicerad materia. Men principerna här bakom är ju superintressanta. Eller vad säger ni, panelen, ni som jobbar ute i verkligheten med era medlemmar och kunder och så vidare? Välkomna upp då. Jag ska repetera era namn. Karin Pedu, upphandlingsstrateg, SKL. En applåd till kan hon väl få. Anders Asplund, upphandlingsmyndigheten, chefsjurist. Välkommen upp. Och så har vi Magnus Johansson. Från Företagarna. Jag tänkte att när ni har hört de här domarna nu, så ska ni få en chans att kort kommentera en allmän reflektion kring detta. Ni behöver inte kommentera alla. Det har Helena sagt att det är helt okej att inte göra. Utan kort kommentar, kort reflektion, och så går vi in på lite djupare vatten efter det. Ja, börjar du, Anders? Jag börjar, ja. Ja, en första reflektion är betydelsen av praxis, betydelsen av klargörande avgöranden. Den offentliga upphandlingen, den omsätter nu för tiden 683 miljarder kronor. Det är nästan 17% av BNP. Och då säger det sig självt att för en sån väsentlig del av den offentliga ekonomin så är det viktigt, nödvändigt med klara och tydliga spelregler. Spelregler som också står sig över tid. Jag erinner om att de LOU den införde, som jag minns rätt, nu 1994, och det fanns bara en lag med några kapitel. Nu har vi genom direktiv fått LOU, LUFS och LUK, de styrs av direktiven, och det är betydligt fler lagar nu. En rubrik på den här seminariet är ju också: bör vi skriva om lagen? Jag tror att det är en viktig ingrediens. Jag ska inte gå in om man ska skriva om de nationella reglerna i detalj och sådär. Men en viktig ingrediens, det är att reglerna står sig över tid. Och att de gärna våra nationella regler, för allt är ju inte direktivstyrt som vet, också är så likalydande som möjligt. För då tror jag att det skapas klarare spelregler och att det genom praxis kan utbilda sig en klarare och tydligare spelregler som gör att det blir lätt att göra rätt. Och det är också då som genom praxis som det hela sätter sig. Jämför avtalslagen, den har funnits i 100 år. Det är inte så lätt att förstå. Men nu förstår man den ändå, därför att den har etablerat sig. Menar du att det kommer att ta 100 år innan jag menar att vi måste börja någon gång. Och jag kan säga så här, att om man skriver om lagarna, så får man se till att man gör dem på ett sätt så att de står sig över tid. Tack, Anders. Företagarna, vad säger dina medlemmar om detta med överprövningar? Och de flesta av våra medlemmar tycker att LOU är väldigt svårt, och det kommer kanske inte som någon nyhet. Nej. Men mitt jobb är ju framförallt att göra det enkelt. Och hur gör man det då? Och för att återgå till seminariets ämne, vad hände med den nya lagstiftningen? Blev det som vi hade tänkt oss? Ja, det är såklart svårt att svara på den frågan. LOU och den andra upphandlingsrättsliga lagstiftningen är ju en ramlagstiftning. Den måste ju fyllas med någonting. Och vi pratar ju väldigt mycket nu om att vi måste liksom tillse att upphandlingen även bidrar till samhällspolitiska mål och bidrar till välfärd och så vidare. Och för att göra det så krävs det mod. Och modet får vi när vi känner att vi kan hantera lagstiftningen. Och sen är det ju såklart de allmänna principerna som är alltjämt rådande. Det finns gråzoner och man måste pröva vad som är rätt och fel. Men att börja skriva om lagstiftningen utifrån några nya perspektiv i dagsläget tror jag inte är rätt väg att gå. Utan snarare att vi kan få lite lugn och ro och att vi får pröva den här lagen, och sen att praxis kommer att utvecklas.
Men håller dina medlemmar med där? Är det, skäller man inte väldigt mycket på lagen i sig? Inte praxis? Ja, både och ska jag vilja säga. Det är klart att många ryser bara de hör talas om LOU och öppnar sin första, sina första upphandlingsdokument och inser ganska snabbt att det här är ju någonting som både kommer att ta tid och som kanske inte heller gynnar mig som småföretagare. Det är svårt att räkna hem en affär och så vidare. Och så vidare. Så visst är det så, men samtidigt tycker jag att det upphandlings... Liksom regelverket är ett hantverk att arbeta med och det gäller också att våga kasta sig ut in i den offentliga affären för att lära sig. Och det kan man göra till exempel via direktupphandlingar. 600 000 för en liten småföretagare är ju ändå inte helt lite pengar i sammanhanget. Så det är ju också mitt jobb att se till att våra medlemmar är med och lämnar anbud i den offentliga upphandlingen. Och det är faktiskt så lite som bara 27% av Sveriges små och medelstora företag som är med och lämnar anbud. Och det är ju förstås en summa som vi måste höja och det är också mitt jobb att se till att våra medlemmar ger sig in och provar och testar. Och det kanske inte går bra andra eller första eller andra gången, men varför inte? Du kanske vinner din tredje gång. Vi kommer nog att återkomma till det. Nu släpper vi in Karin Pedö som du får väl lite grann företräda här. 289 kommuner och 11 regioner eller hur många det nu är. 290 kommuner. 290, förlåt. Det är en som inte företräder alltså. Regioner. Ja, vad skulle du säga? Ja, det är som vi redan har varit inne på. Det kanske inte är så att vi behöver diskutera hur vi skriver om lagen. Och där kommer vi också till vilket utrymme finns det. Vi har EU-direktiven och EU-praxis. Och många gånger är det ju så att praxis kanske anknyter och förklarar och förtydligar det som har varit lite oklart i nationell rätt. Så att det utrymmet lite, då kanske frågan ska vara vidare på sikt med den här rollen som upphandling har som ett verktyg att förverkliga olika politiska mål och hållbarhetskrav. Då kanske det är snarare... Är EU-direktiven lämpade för det eller behövs det göra en ändring där? Den tycker jag är viktig att börja med. Sen blir det ju självklart så, hur ska man agera i vardagen? Vissa bedömningar är svåra. Det är klart en dom som säger vad man får göra är alltid en trygghet. Och då kan den här med upphandlingsskadeavgiften och nämnder att det ligger inte min nämnd till last vad en annan har gjort kan ju vara betryggande. Och om jag redan nu kan komma in på ett exempel och få prata kring det så blev det ju viss oro i leden med golvpris. Helt enkelt att man kan inte längre sätta golvpris, eller man kan inte sätta det utan att ha det kontradiktoriska förfarandet, nämligen det måste ju vara ett skriftligt förfarande, numera enligt 16.7, då man frågar leverantören, första delen är det onormalt låg? Och det upphandlaren sitter på, det är ju övriga anbud som man kan jämföra med det. Man sitter kanske också på så, vad kostar det för att kunna betala sociala avgifter och sådana uppgifter sitter man på. Då tycker man konstaterar att det här verkar onormalt lågt. Och så ska man ställa en fråga på det till leverantören. Och den måste få chans att förklara. Och då står det en icke-uttömmande lista i 16.7 som blir lite... Det ger inte mycket stöd i det praktiska arbetet. Man pratar om effektiva metoder, särskilt gynnsamma förhållanden, vad det nu är, om det är något konkurslag eller någonting. Och de här är så allmänt abstrakta. Hur ska man kunna fråga om dem? Och när man får svar, hur ska man kunna säga att det inte är tillfredsställande? För här famlar man i mörker. Och man har motstående intressen. Företagen vill inte avslöja hemliga affärshemligheter och modeller, för det kan en konkurrent få del av. Och hur ska man då kunna säga att det svar man får inte är tillfredsställande? Och då kommer vi in på en annan dom som du inte nämnde. Bland annat den här NCC-domen då man fick negativa priser. Då man till och med gav... Trafikverket fick betalt
om NCC utförde vissa tjänster. Och det tyckte man var onormalt lågt. Skulle man koppla det till arbetsrättsliga förhållanden? Ja, hur kan man driva ett företag så? Men då använder man såklart, jo men det är ju kanske här i det fallet så var att man kände till beställaren så pass väl. Man visste hur de kommer avropa. Kanske hade de viktat lite volymerna fel. Och det fick accepteras. Och här är, hur kan vi hjälpa upphandlarna här? När det vore bra med en dom som säger när man faktiskt kan vad som inte är ett tillfredsställande svar, för då har vi också EU-rätten, vi kan inte begränsa vad de får bevisa, men här är ett dilemma och jag tror att i många fall var det därför kanske man jobbade med golvpris för att underlätta det här. Och kopplat till det blir ju också frågan, och det vet jag inte om någon har testat efter den här domen, och den är lite spännande, om man faktiskt gör en kvalitetsupphandling till ett fast pris. Och då får man ju säga en kvalitetsupphandling måste ju vara av de här tilldelningskriterierna. Ett, relationen mellan kvalitet och pris. Så pris är ju med som parameter, trots att man som upphandlande myndighet har sagt att priset i sig inte utvärderas. Vad händer där om vi får in, någon säger, vi har sagt ett fast pris på 290 och någon kommer in med 289. Det skadar ju inte att fråga, men får vi ett svar så är ju lite tanken med att fylla det priset med så mycket kvalitet som möjligt. Och det kan ju vara befogat om man kanske har ett statligt bidrag, man ska göra en informationskampanj, du har 1 miljon. Du är inte betjänt av att det kostar mindre, du är snarare betjänt av att du får mer informationskanaler och når din målgrupp mer. Tack. Vi återkommer säkert till golvprisdiskussionen. Jag hoppas alla vet vad det handlar om. Eller behöver vi förklara detta? Alltså, vissa kommuner har ju då sagt att man inte vill ha anbud där priset är misstänkt lågt. Till exempel inom städtjänster. Därför att man misstänker då att det handlar om svart arbetskraft eller liknande oegentligheter. Och då har man sagt att man vill kunna förkasta den typen av anbud. Grovt förenklat, men det är väl ungefär så. Magnus, du vill komma in. Kan jag få haka på dig lite? Ja, jag tycker det här är väldigt intressant för osund konkurrens har alltid legat mig väldigt varmt kring hjärtat. Vi fick ju en ny lagstiftning ska jag säga, men vi kallar den fortfarande ny. Det har inte kommit någon ännu nyare i alla fall. Från 1 januari 2017 där man gick in i den föreställningen att det här skulle bli bättre, det skulle bli enklare och så vidare och så vidare, så blev det inte riktigt så. Men just när det gäller bestämmelser om onormalt låga anbud så fanns det ju stora förväntningar på att nu ska vi äntligen få reda på hur den här ska tillämpas. Men vad händer då? Ja, det blir en liten urvattnad bestämmelse som säger att upphandlande myndigheter är skyldiga att fråga i alla fall. Men såklart kan man ju inte säga att de är skyldiga att förkasta ett för lågt anbud. Men det är ganska tandlöst. Jag tror att i relation också till golvpriser, det ska vi komma ihåg, alltså att golvpriser användes ganska extensivt tills det vandrade upp i HFD. Och sen så fick alla kanske lite skrämselhicka och tänkte, oj, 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 hur ska vi göra nu då? Och precis som Karin sa, de här förtydligandena av den tidigare praxis om vad som skulle kunna utgöra skäl att inte förkasta ett onormalt lågt anbud, det är ju väldigt liksom... Det är svårt för en upphandlande myndighet att göra den bedömningen. Det är leverantören som sitter på förklaringen förstås. Och hur ska en upphandlande myndigheten kunna liksom dissekera det svaret, känner jag lite grann. Det är väldigt svårt. Och kommer invändningar om att man vill prisa in sig för det är en ny marknad eller man har en unik kanske prissättningsmodell och så vidare. Det är väldigt svårt för en upphandlande myndighet att säga nej, men vi tycker inte den här modellen är särskilt unik. Så vi utesluter det. För då vet man ju också vad som händer. Jo, det kommer ett brev på posten med begäran om överprövning. Och det kan ju gynna vissa av kollektivet här idag, men det kanske inte alltid gynnar den goda affären. Kan det vara så att ett lågt pris som tycks onormalt lågt från någon av dina företag, medlemmar, kan vara en innovation, ett nytt sätt att jobba, inte bara att prisa in sig eller bero på oegentligheter, utan att man har kommit på en lösning som gör att man kan sätta ett lägre pris? Visst är det så. Och framförallt bland små och medelstora företag finns det ju en stor benägenhet att just ägna sig åt sådana innovativa lösningar. Och det är klart att det ska premieras. Men det får inte användas i något annat gömt syfte. Liksom att prisa in sig för att man kanske...
tänker ägna sig åt lite oegentligheter helt enkelt, inte betala sociala avgifter och kanske inte skatt heller och så vidare och så vidare. Så det är klart att man får inte använda det som ett svepskäl för någonting annat. Det skulle aldrig mina medlemmar göra förstås, men det finns ju andra. Tack. Anders, ja, vill du komma in? Nej, jag kan kommentera det här också. Jag nämnde här reglerna om onormalt lågt pris. Ja, den alltså syftar ju till att man inte ska få en leverantör som sen kommer med alltså leveransvägran, alltså det ska vara seriöst, men det handlar också om att det pris eller det en leverantör man får ska leverera, inte ha svart arbetskraft, inte ha piratkopierade produkter och så vidare. Och då finns det ju dels en rättslig aspekt och sen en praktisk aspekt av det här. Och att sätta golvpris och säga att allting under 300 kronor eller vad det nu kan vara för någonting per se alltid, det skulle vara onormalt, de kastar vi automatiskt, det är inte förenligt med regelverket som det ser ut, utan här får man göra en från fall till fall bedömning. Men jag inser fullt ut att det finns vissa svårigheter med att göra den bedömningen, så är det. Men här har vi en avvägning mellan olika intressen återigen. Skulle man säga att allting under 300 kronor som jag nu hittar på som en lägre gräns, ja då kanske vi stänger ut ett antal leverantörer som mycket väl skulle kunna leverera det här och kanske på nya och innovativa sätt. Så att där är vi i det dilemmat. Så om man inte anger en summa, då menar du, då kan man jag menar så här att du får ju, alltså vad som är onormalt lågt får ju bedömas i det enskilda fallet. Om jag förstått saker rätt, man gör det och säger att är det under 300 kronor, är det under en viss summa, ja då får du inte vara med oavsett allt, så det måste bedömas från fall till fall. Okej, Karin. Ja, och det är ju spännande som du också var inne på, varför lämnar man priset? Det kan ju vara en särskild innovativ affärsmodell eller man vill prisa in sig på marknaden. Det kan vara en viktig referenskund så att man ser att det är ett nytta för att kunna vinna flera upphandlingar. Men det kan ju också vara, om man ska lite konstruktivt, vad kan upphandlande sidan göra? Och en sak är ju den här att man öppnar upp för manipulativa prissättningar. Ju fler priser du har så kan man göra en egen bedömning av volymförbrukningen och på så vis göra ett intrikant mönster kanske med andra eller med sig själv som öppnar upp det. Och det bygger också på att det är otillräckligt uppföljning, avtalsuppföljning, att man vågar. Hade vi haft en bra avtalsuppföljning så skulle man inte våga på samma sätt. Och ett annat sätt att komma runt är ju förenklat, dels att man går mot funktionskrav och resultat, men också minimera antal priser du lämnar. Om du lämnar en på juniorkonsult och senior etc. etc. eller bemanningstjänster, du lämnar en på ordinarie arbetstid, en på lätt OB och en på helg OB. Och då öppnar man upp för manipulation. Om man bara lämnar ett pris och låser andra, du får en samma OB som egen regi fastställt, eller du lämnar bara på grundkonsult och sen så är det en viss procent. Så det är sådana saker man kanske får fundera på då. För samtidigt så blir man då kritiserad för att man kritiserar upphandlare för att man har drivit en osund marknad. Vi har ju flera marknader, taxibranschen med serviceresor som har rubriker med slavliknande förhållanden för att upphandlarna har drivit att man har accepterat för låga priser. Ja, men då får vi ta tag i flera delar. Uppföljning är en och kanske hur gör vi underlagen? Går det att ha funktionskrav? Går det att minska risken för manipulativa prissättning? Så det finns ju flera håll och angripare. Det är inte svart och vitt, det finns gråzoner i detta. Ungefär. Det är lite det du säger. Ja, eller jag kan säga man måste angripa från flera håll skulle jag säga. Det är fortfarande jättesvårt för en upphandlare att dissekera och förkasta ett svar som icke tillfredsställande när man har brist på information. En företag kommer aldrig säga ja, jag använder svart arbetskraft, det är därför så lågt. Eller jag har genomskådat din modell och tänker göra så. Det svaret kommer du aldrig få. Du har en informationsbrist att dissekera och det är svaret. Håller du med? Jag håller med. Och jag håller också med framförallt när det gäller avtalsuppföljning som vi alla vet är ett område som man skulle kunna lägga lite mer krut på. För det gör ju också att följer du inte upp så är det ju någonting som leverantörerna, de som ägnar sig åt icke liksom sund konkurrens, får reda på. De räknar helt enkelt på att kontraktet kommer aldrig att följas upp. De tickar i de här boxarna glädjeligen och vet att jag kommer aldrig kunna leverera det här.
men det ser bra ut på pappret ungefär. Och det kommer ju åt genom en effektiv avtalsuppföljning. Och sen är det också viktigt att man under avtalstiden påtalar de fel som man får reda på under avtalets löptid. Genom att reklamera felaktigheter och så vidare. För du måste liksom samla på dig lite av ett bagage av det här för att om du i nästa upphandling ska kunna utesluta den här leverantören. Eftersom de inte har följt de villkor som de har skrivit under. Så det uppföljning är bra till mycket. Men framförallt för att komma till bukt. Avtalsvård. Är viktigt med andra avtalsvård, ord. Yes. Ja. Anders. Nej, jag vill bara understryka och hålla med några. Och då kan vi säga att en upphandling består ju av tre delar, enkelt, en förberedelse, ett genomförande och uppföljning. Och då tänker jag igenom också förberedelsefasen, hur lägger vi upp den här upphandlingen? Hur ska vi paketera den så att det blir rimliga villkor så att vi inte hamnar, så att vi minimerar risken att hamna i de här situationerna med onormalt låga anbud. Och bara understryka det Magnus säger. Följer vi inte upp villkoren, ja då hamnar vi i en situation där den som lovar runt men håller tunt på kontraktet. Du skapar helt fel incitament. Att följa upp villkoren är nödvändigt för att tillvarata skattebetalarnas pengar på ett vettigt sätt. Tror ni att det görs idag i tillräckligt hög grad? Det gör det väl inte eftersom ni påpekar detta här? Det tror jag inte det gör. Det är ingen vetenskaplig studie, men det är och nu tittar jag på Karin bara för det. Det är ju dina medlemmar som sitter på uppföljningsverktyget. Ja. Nej, men det är ju en faktor som vi har identifierat på flera olika sätt. Att uppföljning behöver man jobba mer med. Bra. Var det någon annan dom här vars princip i då... Som får man bjuda in Helena här också? Ja. Jag kan ju inte kommentera mer än vad som står på hänvisat till vad som står exakt i domen. Okay, men om det är någon fråga. Jag bjuder in alla till ett hypotetiskt resonemang. Om upphandlaren nu har en fast prisupphandling och någon får för sig att lägga under, hur agerar man då? Kan du kommentera det? Nej, det är inte jag. Det är inte min fråga. Nej, för Helena har sagt att hon kan referera och tolka domarna, men inte lägga sig i så att säga, vad vi tycker om dem. Men jag tänkte, var det någon annan av domarna? Jag tänkte på den här leverantören som... alltså, rätten att begära överprövning. Det gällde endast om man har haft ett intresse att tilldelas kontrakt i upphandlingen. Mm. Var det någonting som ni studsade på? Det kanske inte kom som en jätteöverraskning. Och jag tänker också som Helena berättade, upplägget var ju också väldigt krystat på något sätt. Att man ville förkorta den här tiden för att lättare komma åt kontraktet. Och det känns ju inte som en beaktansvärd tanke i den konkreta upphandlingen. Jag menar, man får ju alltid gå tillbaka till skadebegreppet. Vad har du lidit för skada i form av att inte bli antagen eller vad det nu kan tänkas vara? Och jag menar, vi brottas ju nog mycket med många offentliga eller överprövningar i offentlig upphandling. Och skulle man öppna upp för det här, ja, då tror jag att då skulle vi inte se något slut på de antal ärenden som skulle kunna drälla in i våra förvaltningsrätter och så vidare. Så det här är ett prejudikat som man kan välkomna? Bra. Ja, det tycker jag. Och dessutom väntat att man faktiskt hoppades med att det var så att det var betryggande. Du kan säga en annan dom som vi pratade om, det var den här HFD 2018 REF 60. Frågan om vilka regler som är tillämpliga vid överprövning och direktupphandling som innebär de allmänna principerna för upphandling vid sådan överprövning. Och då var det ju här alltså en upphandlande myndighet som skulle direktupphandla men som för att
se till att det blir konkurrens, ändå väljer att annonsera. Och då uppkommer ju frågan här, jaha, men innebär det här att vi är plötsligt inne i egentligen förfarande regler och så vidare? Och här kommer ju HFD, vilket jag tycker är mycket välkommet fram till, att nej, principerna ska ju inte förstås på det sättet, utan de måste ju sättas i sitt sammanhang och förstås utifrån hur upplägget ser ut och så vidare. Hade man kommit fram till en annan slutsats, ja, då kanske det hade skapat incitament för att inte annonsera utan att köra det här mer i lönndom, så att säga. Va? Och det hade inte varit bra för marknaden och har inte varit bra för offentliga affären. Så att det här tycker jag är väldigt bra. Det var bra att den här upphandlaren var lite överambitiös här. Ja, jag tycker att de var överambitiösa. Det är väl alldeles utmärkt att man försöker skapa konkurrens och sen sätter upp egna spelregler. Ja, då får du förstås hålla dig till dem. Va? Det är, alltså, du ska ju stå för det du säger. Va? Så är det. Nej, men jag tycker att det... Självklart ser det ju så att en upphandlande myndighet som gör ett försök att nå ut till marknaden ska inte hamna i sämre situation än om du ingår dina direktupphandlingar i lönndom, så att säga, eller hur? Om man, ju mer man tänker på det, desto mer logiskt blir det. Och även om du inte har en skyldighet att annonsera köp, nu har vi en direktupphandlingsgräns på drygt 600 000, så är det ju alltid bra att gå ut och göra det allmänt liksom känt att nu avser vi köpa in den här tjänsten. Och det är ju framförallt någonting som gynnar små och medelstora företag, för det är ju kanske de kontrakten som är extra intressanta för just mindre företag. Men får du aldrig reda på vad kommunen avser att göra under direktupphandlingsgränsen, men då kan du inte heller vara med och liksom kriga om de kontrakten. Och det skulle ju vara väldigt beklagligt om man som upphandlande myndighet skulle hamna i en sämre sits när man har gjort ett försök att göra en så bra affär som möjligt. Ja, här står ni och öser beröm över högsta förvaltningsdomstolen. Ja, det finns det ingen, ja. Finns det ingen kritik? Ja. Det öppnas en lucka, ja, här. Vi tar efter sändningen här. Ja. Helena tar åt sig, ja, just av berömmet. Mm, mm, mm. Karin, har du någon kommentar till det här sista som vi var inne på med att man utsträcker sig till marknaden? Utan, ja, att det precis egentligen behövs. Ja, det går ju inte annat än att instämma i att det är positivt att man inte straffas för att man är transparent och söker konkurrens. Det hade varit mycket tråkigt om det blev tvärtom. Det lät också som att ni var ganska eniga om att lagen inte, det är inte där krutet ska läggas. Det är inget självändamål att vi plötsligt ska börja förändra lagar eller EU-rätt. Utan det är att få till stånd gärna fler prejudikat på området rättspraxis. Ja. Nej, alltså, det klagas väldigt på upphandlingsreglerna ibland, men jag brukar ställa mig frågan, var hade vi varit utan dessa lagar? Om inte de hade funnits. De må vara krångliga och innehålla många bestämmelser, det vet vi allihopa, men det grundläggande syftet och tänket, det är ju att alla leverantörer, att alla upphandlingar ska annonseras och alla leverantörer ska lika möjligt att lämna anbud. Det är det grundläggande tänket. Och det tror jag har tjänat oss väl i det stora. Instämmer du eller? Jag instämmer, men jag skulle också vilja passa på att kommentera en annan dom. Om vi får gå raskt vidare. Det är den domen som Helena berättade om, Konkurrensverkets tillsyns... bemyndigande kontra då Sysavs ägarkommuner, där Konkurrensverket stack ut hakan, kan man ju lov att säga, och sa i ett beslut att ni får inte längre tilldela det här bolaget kontrakt utan att göra en konkurrensutsättning. Och det var ju en av de domarna som har kommit här under senaste tiden. Det jag har tidigare erfarenhet från Konkurrensverket ska ju berättas, att jag sitter på lite inside. Nej, men det var någonting absolut som man funderade på. Just att det var en pågående överträdelse, så kändes det ju konstigt att man skulle skriva liksom en beslutsmening som sa ungefär att nej, men så här får ni inte göra, men man säger ingenting om det som komma skall. Så där kände man ju att nej, men som tillsynsmyndighet så borde vi ändå trots allt ha det här utrymmet. Sen vandrade det hela vägen upp förstås,
Och HFD kom ju fram då till att man har överskridit sin behörighet i det här fallet, eller sin befogenhet. Och ja, då fick man ju förstås ta sig en funderare då utifrån verkets syn. Vad gör vi nu? Och det är intressant. Det är en intressant fråga vad en tillsynsmyndighet egentligen kan göra utan uttryckligt lagstöd för de exakta konsekvenserna det kan få för leverantörerna förstås. Nu ser jag att Rickard Järnsten är här, Konkurrensverkets generaldirektör. Och jag vet att Konkurrensverket i dagarna också har biffat till sig lite gällande sin tillsyn och har önskat lite nya medel att komma till bukt med det här. Och bland annat då en möjlighet att fatta sådana här typer av förbudsbeslut med omedelbar verkan just för att komma åt den här typen av överträdelser som kanske inte upphandlingsskadeavgiften har kunnat göra på grund av att de här avtalen har löpt under väldigt långa tidsfrister. Och då vet vi att man har ett år på sig från att ansöka om en upphandlingsskadeavgift från att avtalet har ingåtts. Och sen lite ytterligare medel för hur då den här upphandlingsskadeavgiften ska kunna processas. Man har ju noterat att ett år har en väldigt kort tid att processa de här ärendena. Dels också för att det rör ju otillåtna direktupphandlingar. Otillåtna direktupphandlingar har ju aldrig sett dagens ljus. Och det gör ju också att Konkurrensverket får ju sällan nys om de här avtalen exakt vid det tillfälle som de har ingått. Snarare tvärtom. Man kommer in i väldigt sent skede i de här otillåtna direktupphandlingarna. Och då har man ju såklart interna löptider som gör att det blir väldigt svårt att driva vissa ärenden trots att de har varit väldigt allvarliga, så att säga. Allvarliga överträdelser. Så nu får vi väl se vad som händer. Skrivelsen ligger hos departementet och önskemålet från Konkurrensverket är att upphandlingsskadeavgiften ska biffas upp från 10 till 20 miljoner och att den här preskriptionsfristen ska förlängas från 1 till 2 år. Sen återstår det att se. Det kanske blir en tidig julklapp i år för Konkurrensverket eller inte. Men det ska bli ett sant nöje att bevaka det här och se vart det landar i slutändan. Är det här någonting som verkligen engagerar dina medlemmar med otillåten direktupphandling? Är det något man märker av i sin anbudsvardag eller hur vi ska uttrycka det? Ja, det är klart att det finns ett väldigt en agg mot upphandlade myndigheter som inte annonserar sina kontrakt som de ska. Självklart så är det ju det. Men där leverantörerna är också en väldigt bra källa för information, för att man har lite koll på sina spelare och så märker man att nu blev det väldigt mycket lastbilar med en viss leverantör och hur kan det komma sig? Vi har ju inte sett att det har annonserats någon upphandling i kommunen kanske där de har sitt hemvist. Så det är lite av en egen kontroll som sker, men visst är det ju så att det, och just otillåtna direktupphandlingar tror jag också väcker agg inte bara hos leverantörerna utan även hos allmänheten. För det är våra skattemedel som kanske inte har spenderats på det sättet som de borde ha gjort och heller inte borgat för en så bra affär som möjligt såklart. Så det, jag tror att just otillåtna direktupphandlingar är någonting som väcker känslor i många kollektiv. Jag tänkte på domen du nämnde tidigare med affärer, in-house-affärer. Sysav och så vidare. Hur ser ni på den problematiken? Det pratas inte så mycket om den nu, men ett tag så var det ju ständigt uppe. Ja, nej, men som sagt, nu har vi ju ett uttryckligt undantag för just intern upphandling och med vissa särskilda mått. Du får ha ett exempelvis verksamhet mot annan upp till 20%, men det får fortfarande inte finnas något privat ägande och så vidare. Så det är klart att den möjligheten finns ju. Sen utnyttjas det av olika kommuner. Vissa är ju väldigt företagsvänliga och väljer att gå ut med allting mer eller mindre som inte då, eller som inte då kommuner själva måste göra i form av myndighetsutövning. Medan andra kanske har en mer syn om att man gör det bättre i egen regi. Men som sagt, det är ju upp till var och en av kommunerna att bestämma. Och det får de göra. Karin och sen Anders. Mm. Då vill jag prata om Konkurrensverkets önskemål här. Och dels det här med att höja upphandlings...
dels frågan. Hörs nu? Alltså. Nu hörs det. Frågan om att höja taket för upphandlingsskadeavgiften. Vi har ju här, det har ju varit väldigt många seminarium när vi pratar om vikten av affärer. Att vi måste höja den strategiska nivån, vi måste jobba tvärfunktionellt, förberedelsetiden är viktig. Och då tänker jag, vad har ni för stöd att en höjning skulle ge bättre affärer? Vad finns det för stöd att det skulle bli bättre? För jag ser snarare en risk att höjer vi det, då kommer rädslan för upphandlingsskadeavgiften motverka goda affärer och effektiva upphandlingar. Då kommer man inte våga göra sitt förarbete. Det riskerar att driva det här som Svenskt Näringsliv tog upp i sin rapport om att man kopierar underlag etc. Att rädslan för att stå avtalslös en stund gör att man inte gör behovsanalysen och det nödvändiga som gör att man får effekt för skattepengarna. Det var ena. Och andra, också den här preskriptionsfristen, ett år från avtalets ingående. Den bryts ju varje gång man gör ett avrop etc. Då kan man attackera det. Så att det finns fortfarande stora möjligheter. Och då har vi också pratat mycket om det offentliga som en attraktiv kund. Om man nu, och att vi har talat om det stora problemet med minskande anbud. Nu är det inte, ja, beroende på just att bygga anläggningen är det en större minskning än en andra. Det är inte så radikalt stor minskning. Men det är ändå ett problem vi måste uppmärksamma och hantera och agera. Och då, hur blir det offentliga en attraktiv kund? Om man vinner ett kontrakt och riskerar att det blir ogiltighetsförklarat på grund av ett formaliafel, någon kan ha räknat fel på annonseringstiden, den är inte uppfylld etc. Det torde inte göra att kanske anbudsgivare som idag är lite tveksamma till det offentliga känner att det här går jag in och satsar på. Anders, du ska strax få komma in, men Konkurrensverket får många passningar här. Ni får väl vinka om ni vill komma in. Ni kanske skulle ha stått med i panelen. Det är bara att säga till. Ja, vi ska lämna för frågor också. Anders. Ja, tack. Vi pratade ju lite tag sen, eftersom det var Magnus som tog upp det om inhouse-regler och så vidare. Då slog det mig här att en sån frågeställning som inte är klarlagd i praxis, det är ju vad som gäller med köp mellan statliga myndigheter. Här har ju Konkurrensverket och även vi gjort bedömningen att i dessa fall råder alltså ingen upphandlingsplikt. Staten anses vara en enda juridisk person och ett kontrakt i LOUs mening kan därför inte vara aktuell. En annan sak är ju att man fortfarande naturligtvis i en statlig verksamhet eller vilken verksamhet som helst måste se till att vara effektiv i sitt användande av offentliga medel och alltid få ställa sig frågan liksom, vad är det mest effektiva att göra? Är det att hantera inom ramen för egen regi eller är det att gå ut på marknaden? Och ett annat sånt exempel här jag såg här i är ju, om vi tittar på HFDs mål här, så är det HFD 2018 REF 67, det hade vi inte pratat om tidigare. Men här var ju en fråga om upphandlingsskadeavgift, men den intressanta frågan här var ju att nämnder i Stockholms stad kan alltså vara olika upphandlande myndigheter beroende på att de är självständiga. En bedömning jag kan hålla med om, så tycker jag är korrekt, men den får också konsekvenser i den meningen att då ska man beräkna alltså kontraktsvärdet per nämnd och inte per för hela kommunen. Och det finns ju också, kommer förstås finnas också svårigheter att avge när de självständiga och när man inte etc. och så vidare. Så att här får det ju en ständig utveckling i praxis och som jag tycker är spännande. Spännande. Någon som vill kommentera det? Oj, det var en annan fråga. Det. Ja, men ska jag kommentera? Jag får ta den först. Ja, absolut. Nej, men det är klart att det får jättestor verkan vad som utgör en upphandlande myndighet. Och det är ju kontra hur man beräknar tröskelvärden och så vidare, eller hur man ska liksom forma sina upphandlingar helt enkelt. Det är klart att det har en jättestor påverkan. Och det var som vi pratade om innan här. Vad händer om det är en nämnd inom en kommun som anses vara så pass självständig att de är en upphandlande myndighet?
Men så finns det också andra nämnder som är lika självständiga. Och vad händer om de här nämnderna ska köpa av varandra? Jag menar, det liksom, ja, det, man kan ju dra det långt som helst. En parallell till det här köp inom staten. Exakt. Ja, men det tror jag inte, så långt kommer vi inte gå. Nej. Men ska den här domen tolkas väldigt principiellt, eller var det ett ställningstagande i det enskilda fallet? Hur ska vi förstå den domen? Jag kan ju bara säga att man måste läsa domen som den är skriven och få tolka den utifrån det. Att man säger att i och för sig att delar inom en juridisk person kan vara en upphandlande myndighet om man kan är självständig. Vara. Kan vara. Ja. Ja, man får ju läsa domen exakt för att se begreppen. Visst är det generellt, men i det enskilda fallet har man ju tittat på just hur det såg ut här då, om man var självständig eller inte. Men i många av våra domar så är det ju generella uttalanden för att komma sen till slutsatsen i det enskilda fallet, förstås. Ja. Men att sen göra tolkningar hur det skulle vara i ett liknande fall är ju många gånger svårt att göra. Ja. Utan då måste man hela tiden gå tillbaka till domen och vad är det som är generella uttalanden och hur långt skulle man kunna tolka det? Okej, Anders. Ja, det man bara kan konstatera är att det finns minst ett fall, nämligen den jag prövat. Det finns onekligen, så att den, alltså företeelsen som sådan existerar. Det är Karin, du ville ta upp något helt annat. Ja, ett tillägg här att självklart är det jätteviktigt att tillsynsmyndigheten har muskler, som vi sa innan. Annars riskerar man, jag har ett förflutet på NOU tillsammans med Anders här. Så fram till 2006 minns jag frustrationen att som tillsynsmyndighet föra dessa skriftväxlingar utan några muskler. Vi tycker så, de tycker så och så händer ingenting mer. Så att det är jätteviktigt med muskler och att man nu har fått dem. För att innan var situationen att man riskerade nästan att råka mer illa ut om man annonserade än om man inte annonserade. Så det är bra i grunden. Men frågan är, vad skulle en utökning ge? Vad skulle det få för effekt? Det är spännande att du är rädd att det skulle få, att det skulle bli kontraproduktivt. Det var du inne på. Jag ser en risk för det. Det måste ske en konsekvensanalys. Magnus. Nu tar jag på mig lite konkurrensverksamhet. Du har inte slutat. Jo, det har jag. Men jag går tillbaka lite till, eftersom jag har varit med och tagit fram den här skrivelsen också. Att det är snarare tvärtom, skulle jag vilja säga. Det hjälper Konkurrensverket att prioritera bättre ärenden som är av en mer allvarlig natur. Nu är det många ärenden som Konkurrensverket inte kan driva för att man hinner inte. Tipsen kommer in för sent, avtalen har hunnit löpa för länge, men det kan ju röra kanske jättestora summor eller få en väldigt stor verkan på just den specifika marknaden. Så, men visst delar jag dina farhågor att det inte alltid sanktioner som är den bästa vägen att gå. Och vi får ju självklart inte skrämma bort leverantörerna från att vara med och delta i den offentliga marknaden. Men jag tänker, för att verkligen komma åt de riktigt dåliga upphandlingarna, så tycker jag att det är bra initiativ. Replik? Ja, jag tänker på prioritera. Men kan man inte prioritera inom den tidsfristen ni har? Den frågan kan jag tyvärr inte svara på. Ja, där har vi två som vill svara. Ja, det är kanske de. Vi har apostroferat Konkurrensverket några gånger här. Och nu kan inte generaldirektören hålla tyst längre. Jo, det kan jag, eftersom mina medarbetare gör det alldeles utmärkt. Rickard Järmsten, chef för Konkurrensverket. Ja. Jag skulle bara kommentera just börja med vad det gäller gränsen, eller rättare sagt den största beloppet som en upphandlingsskadeavgift kan uppgå till. Skälet är alltså inte att utvidga området för upphandlingsskadeavgift, utan det är enbart att se till att effekten av en upphandlingsskadeavgift blir proportionell. Den är ju i tak både i nominellt belopp och i procentuellt belopp, så att
riktigt stora upphandlingar eller otillåtna direktupphandlingar sanktioneras alltså väsentligt lägre än en annan upphandling av ett lägre belopp. Så det är skälet till att höja, föreslå att beloppet ska höjas till 20 miljoner istället för 10 miljoner. Sen vad det gäller just preskriptionsfristen så är det som Magnus beskriver att i mångt och mycket så vi, när regleringen infördes så ansågs ett års utredningstid vara rimligt. Och det tycker jag fortfarande att det är. Vi behöver inte mer tid på oss, men vi får tillfälle att kunna alltså få nys om en otillåten direktupphandling så pass sent ofta att den här tidsfristen är väsentligt mycket kortare så att vi inte kan ingripa. Och vad det gäller att ha en reglering som är tydlig så handlar det mångt och mycket idag står att tillsynsmyndigheten utövar tillsyn enligt denna lag eller över denna lag, ingenting mer. Vad det innebär, bortsett från upphandlingsskadeavgift. Här är syftet då att ha en reglering i lag som ju HFD har tvingats konstatera var går gränsen. Det är inte acceptabelt. Det ska vara tydligt vad en tillsynsmyndighet får göra och vad den inte får göra. Och det är skälet till de förslag till lagändringar som vi har lämnat. Tack för de klarläggandena. Är ni nöjda? Då tar jag på mig företagarhatten igen. Tack. Ja, varsågod. Ja, nej, det var bara en replik till det. Nej, men som sagt, vi får se var det slutar, men det ska bli väldigt spännande. Du anser att gränsen måste förtydligas för era befogenheter. Det var lite det du var inne på. Var det en kommentar till den domen som är redovisad här, eller? Ja, domen är ju naturligtvis en följd av en oklarhet. Konkurrensverket gjorde aldrig gällande att man hade en laglig rätt att förbjuda någonting. Därför det krävs stöd i lag. Det har framgått av långt tidigare avgöranden än det här. Men bara det att det uppstår en tvist om var gränsen går och hur man ska tolka ett uttryck i ett beslut är inte bra. Det är en rättssäkerhetsfråga, så att jag tycker att det är en grundläggande princip att det ska vara reglerat i lag vad tillsynsmyndigheter har rätt att göra och vad de inte har rätt att göra. Ja, det här blev ju spännande, tycker jag. Och det blev lite debatt mellan er där. Det står 16.45 i programmet, men jag tror det är 16.30 som gäller. Men vi har väl tid för en avslutningsrunda. Ska lagen skrivas om eller inte? När jag jobbade på Anbudsjournalen, och det är ganska länge sedan, så konstaterar vi i något läge, jag skrev någon ledare, att lagen hade ändrats 11 gånger inom loppet av bara några år. Den räknades fortfarande som nytillkommen då. Jag kommer inte ihåg om det här verkligen var rätt siffra eller inte. Men det var någon som sa det. Vad kommer vi fram till här idag, tycker ni? Karin får börja. Som jag inledde med, vad finns det för utrymme i nationell rätt? Och där är just inte utrymmet så jättestort, utan vi måste ju förhålla oss till EU-rätten och praxis där. Så det jag snarare tror, varenda förenkling har ju inneburit att det har blivit fler och fler regler. Och som vi nu ser mer, nu har det varit så många debatter då vi säger att upphandling ska ju lösa vår överlevnadsfråga. Hur ska vi hantera klimatet etc. Och det ska användas för så många sätt och det ska främja innovationer och allt. Med den här nya synen så tror jag snarare inom EU ska man kommer man behöva de här detaljerade kraven? Kanske har det behövts tidigare och kanske ser det olika ut i olika länder. Eller kan vi, precis som vi säger att upphandlarna ska jobba, sluta med specificerade krav, lita på marknaden, ställ funktionskrav? Skulle vi kunna se på lagstiftningen, på EU-direktivet på det sättet? Skulle vi kunna lita lite på professionen? Skulle vi kunna faktiskt fokusera på resultatet, vad som kommer ut, istället för alla detaljerade formalia beskrivningar? Tack. Bra. Magnus? Nej, men jag tycker att det korta och enkla svaret på den frågan är nej.
Vi behöver inga nya regler. Låt oss istället tillämpa de reglerna vi har och stretcha dem för att se vart gränserna går för vad som är tillåtet och inte tillåtet. Det kommer ändå aldrig LOU att hjälpa dig med, utan i slutändan så är det ändå de allmänna principerna som sätter gränsen för hur långt du kan sträcka dina krav eller vad du nu kan tänkas vara. Så att jag tror inte, och precis som du sa Karin, jag menar, vi har olika lagstiftningstekniker i Europa och vi tillhör väl de som går mer mot ramavtalsliknande, medan det finns de länder som ligger lite mer söderut som är inne mer på detaljnivå och tycker att det är ett sätt att förenkla. Men det håller inte jag riktigt med om i alla fall. Jag tycker snarare att ha de här allmänna principerna som är alltjämt rådande och låt de upphandlande myndigheterna och leverantörerna sköta det här tillsammans. Tack. Anders, på sista ordet. Nej, det tycker jag håller med. Upphandlingsreglerna bygger ju alltså på direktiv och direktiven är ju de är. Och våra möjligheter att förändra de nationella reglerna, alltså, de har sagt här, nu har vi gjort det väldigt stort antal gånger. Ja, må hända kan man, om man gör det igen, men då får man se till att vi får regler som står sig över tid. Så man får klara och tydliga spelregler som gör att det blir, som jag sa, lätt att göra rätt. Och inte bara rätt, utan också en bra affär. Och dessutom, vi pratar nu om LOU, ska man göra en affär, ja, men då är det köp- och avtalsrätt. Det är immaterialrätt, det är arbetsrätt, you name it. Och också att förstå marknaden, förstå marknadsförutsättningarna, allt det tillsammans. Och inte minst alltså förberedelsefasen. Alltså, vad är det vi ska upphandla? Ska vi överhuvudtaget upphandla? Vi kanske kan driva det i egen regi, etc., etc., etc. På så sätt kan vi se till att skattebetalarnas pengar används på bästa sätt och att vi får ordning och reda på våra offentliga finanser och en väl fungerande marknad. Tack, det var mycket kloka ord. Det var spännande domar. Det var trevligt att Konkurrensverket var med och la sig i lite grann. Jättebra. Jag tycker vi ger den här panelen, och vi kan väl inkludera Konkurrensverket här också, en varm applåd.